1189, lösekohunen. Okej. Okay. Ja. Ja. Okej. Okay. Den är redan i faktorform, så har vi x adderar med 3, x subtraherar med 4, 2x adderar med 1 är lika med 0. Så har vi tre faktorer, så vi måste dela upp dem. Så x adderar med 3 är lika med 0. Nollproduktsmetoden är det här. Så x sub 1 måste vara negativ 3. Det ser ni redan. X subtraherar med 4 är lika med 0. Så har vi x är lika med 4. Vi kallar det x sub 2. Sen vi har 2x adderar med 1 är lika med 0. Så har vi 2x är lika med negativ 1. Och sen x sub 3 är lika med negativ en halv. Så vi har tre faktorer. Det gick så fort med den är A. Ska vi titta på B? Har vi B där? Då har vi 4x plus 7 i kvadrat. Parentes i kvadrat är lika med 36. Vad vi kan göra är att vi dividerar båda led med 4 först. Vi kan börja med den. Så x plus 7 i kvadrat är lika med 9. Så om vi tar roten ur till båda led. De tar varandra, så har vi bara x adderar med 7 på vänster led. Och vi har positiv och negativ 3 på höger led. Om vi subtraherar båda led med 7, så det här är 0. Så har vi x är lika med negativ 7 plus minus 3. Så x sub 1 blir det negativ 7 minus 3 är lika med negativ 10. X sub 2 är lika med negativ 7 plus 3 är lika med negativ 4. Ska vi fortsätta med C? Så. 3 multiplicerar med t upphöjt till 2. Adderar med 5 är lika med 12t. Om vi dividerar båda led med 3, kanske, då kan vi börja med den. Så blir det 1, så har vi t upphöjt till 2. Adderar med 5 är lika med 4t. Sen om vi subtraherar båda led med 4t, därför jag vill göra höger led till 0, för negativ 4t. Den är 0 nu, så är vi lika med 0. Sen kastar jag om så att de är i rätt ordning. 4t först, negativ 4t, adderar med 5. Nu är jag redo. Den här kan jag säga att negativ 5 och nej, det går inte. Nej, det går inte. Jag tror det är negativ 6. Det var negativ 4. Det går inte att faktorisera just nu. Ska vi se. Vi kan använda PQ-formeln istället. Så har vi t är lika med negativ negativ 4. Negativ 4 dividerar med 2. Adderar med och subtraherar med. Negativ 4 dividerar med 2 upphöjt till 2 subtraherar med 5. Så har jag 2, det blir positiv då, plus minus. 2 upphöjt till 2 är 4 subtraherar med 5. Som ni ser när det är negativ, jag behöver inte fortsätta, det är negativ här under kvadratrotstecken. Så när det är det så inga reella lösningar. Det blir komplext tal som ni har gjort i 2D. Men jag tror vi ska inte gå vidare med den sen. Jag tror i matte 4 går ni vidare med det, men inte här. Okej, då har vi klart med den C. Nu ska vi titta på D då. Ser det. 4 multiplicerar med 3
Så det är 3x i parentes och sen vi har 8. Så det är här med 2x på till 2. I parentes är lika med 0. Så om vi dividerar båda led med 4 så vet vi redan att vi är att det är 1. Så har vi 3. Vi har 2 faktorer så har vi 3. Så det är med 3x. Sen har vi här då 8 minus 2x upp till 2 är lika med 0. Så, är lika med 0. Vad är skillnaden mellan den här? Varför jag har inte tagit så här? Jag kanske kan visa till dig. Vi har 3. 10 upp till 2 plus 5 är lika med 12. Och sen vi dividerar det med 3. Så har vi 10 upp till 2. Adderar med 5 är lika med 4t. Som vi har gjort där. Varför kan man inte, ja, som vi har gjort här. Därför den här är inte faktor. Det finns ingen annan faktor här. Så vi måste se till att högerled är lika med 0 hela tiden. Inte någonting. Bara 0. När är det där så det går att lösa redan. Antingen faktorisering som de har gjort här. Nullproduktsmetoden eller artikelformel som vi har gjort hittills. Så är vi här nu då. Om vi adderar båda led med negativ 3. Med 3. Så har vi 3 egentligen. Oj. Nu har vi fått en annan penna. Eller grön. Så har vi 3 är lika med 3x egentligen där nu. Så om vi dividerar båda led med 3. Oj, varför blev det det igen? 3. Så har vi x av 1 ser vi är lika med 1. Och här, som ni ser här nu. Om jag subtraherar båda led med 2x så får jag den här 8 är lika med. När jag adderar båda led med 2x upp till 2 så får jag 8 är lika med 2x upp till 2. Om jag dividerar båda led med 2 så får jag x upp till 2 är lika med 4. Så får jag x är lika med. Tar vi rutan ur till båda så har jag positiv och negativ 2. Så har jag x upp 2 nu är lika med negativ 2. X upp 3 är lika med 2. Så har jag 1, negativ 2, 2 som rättar då.